Ja, det är nätet som strular. Det händer titt som tätt och då får man starta om streamen bara. Så är det. Det gäller bara att hålla huvudet kallt. Nu ska vi se. Grapple. Nu ska vi se. Det är den. I see. Kan man göra det på avstånd då? Det kan man. Så det va? Kan man grisa ner sig här eller? Jaha, man ska ta tag i den. Tanken, ljuset eller Batman? Vem är snabbast? Tanken, ljuset eller Batman? När Batman tänker, då går det så snabbast. När Batman tänker i ett ljust rum, då jäklar går det undan. Skulle jag hit? Ja, vi ska väl klättra vidare antar jag. Dit upp ska vi. Och då ska vi göra ost. Det blir nog rätt det här. Det är nog rätt det här till slut. Ja. Nej. Det här var inte rätt håll. Swish swash. Men hur kommer vi upp då? Ost har jag ju sagt. är det du som har producerat eller gjort Unturned? Du verkar förespråka det en del. Okej, det sitter ju den i vägen där. Då får jag väl gå. Nej, kringlan. Ska inte de här snurra? Är det det som är? Äckel! Alltså... Du gillar bara den, tror jag. Är det till PC eller? Vi skulle behöva lite mera liv, va? Ja, vi ska ju upp. Vänta nu här. Nu tror jag har något i kikan. Här har vi inte varit, va? Eller? Ja,
Varsågod, där har du en pungsäck. Tangy aroma. Det är på Steam, ja, gratis. Gratis brukar vara gott. Azerbaijan! Ja, blinka inte nu, för nu smäller det. Okej, blir fight. Blir brock. Let's go. Ja, det var ju tur att... Nej, krack! Illibaharak! Nu ska vi heala här. Det är kul att någon reagerar på titeln Cuties. Hur tänkte de om Netflix? Jag har inte sett det, jag tänker inte se den. Men den liksom handlar om 10-åringar som lär sig att twerka. Alltså, det är så äckligt. Det är ju så vidrigt. Så nej, jag tänker inte se den. Oj, aj. Ostron i skyn här. Jag ser ingenting. Ping, ping. Turn lägger aldrig. Det kan man inte. Nej. För att den ska vara någon slags kommentar på kanske sexualisering av unga, bara att den får ställa in den på helt fel sätt. Absolut. Nej men så är det ju. Och det är ju just det som problemet. De som inte ser den, de kommer ju tro att det är liksom, ja, men det är på tok för unga tjejer som lär sig att twerka. Och det ser för jävligt ut. Jag har sett trailern har gjort. Jag kanske borde se hela filmen då, bara så att man vet vad man pratar om. Men man är inte sugen på det, va? Det är man inte. Skulle vi hit? Ja, vi ska upp. Vi ska upp. Giant. Spirit light can be traded to friendly creatures. Oh, no. Det känner vi till. Ost! Förbannat mycket ost idag. Och det är inget fel med det, va? Missar vi någonting här? Ut igen. Nej, det ska nog dit. Vad står det här? Till en mo- okay, gave you a mo- yeah.
Ska vi ner till höger där? För där så verkar det vara ett hörde ju. Det ska vi säkert. Yeah, yes, just fall to your impending doom. Här måste det vara. Mm-hmm. I see. Nogger, ge mig nogger! Vad säger de där, Fluffy? Tycker de om att hjälpa andra? Är det någonting för dig? Om du skriver utropstecken my points, utropstecken my points, så får du se hur många poäng du har, Tord. Ja, faller då. En spak, jag bara dra i så fort man hittar. Ja, Fluffy är på gång nu, upp i 6000 redan. Not half bad. Mhm, så vi upp här nu då eller? 510 poäng. Man kan slå på insidan där, ja, jag har då. Ja, får man gå ner då. Ja, folk kan vara knepiga. Det är svårt att hitta bra folk att spela med. Om man inte spelar med folk man känner då såklart. GTA 5, jag undrar när GTA 6 ska komma. Jag tror inte det kommer nästa år. 2022 kanske. Tant Fluffy, det har du helt rätt i. Det är 18-årsgräns på det. Det är väl på Doom också. Här för mig 18-årsgräns. Oops. Kan jag dra i den här spauken? Vad ska du bättra dig med? Med dina poäng? Då får du gambla, Tord. Ah, okej, okay. Doom kanske 16, ja. Men inte GTA, det är 18. Ja. Men vad... Men vi ska vara ner då, antar jag. Oj, ont av fingret! Kicki, vad du var fin i håret, du! Här måste ju vara rätt. Fluffy blir orolig nu. Mindre krånglig. Har du skrivit något krångligt? Har jag missat det?
Nej, det är sant. Du får väl ändra på, du får fundera över en bättre öppningsfras kanske. Okej då, Birger. Hacka mina fläskfiléer, Kerstin. Nej. Hoppa in i den här byttan. In i byttan, in i byttan. Iron needle. Placed in water, it always points north. Excellent for finding one's way. I see. Då drar vi ut vi tar den där först. Så, vad var det sen sa vi? Vi skulle snurra på de här bruna, som inte ens är bruna. Don, snurrdonen, här måste det vara. Höpp och häpp. Vi tar andra hållet. Ska vi in här eller? Kan vi gå vidare? Ja, måste in här. Mhm. Men om datorn är paj, hur spelar du då Unturned? Och alla dina spel? Och vad hände med datorn? Tappar du paj på den? För jag vet att det kan ju hända den bästa, att man tappar paj på datorn. Okej, nu blir det boss. Foul smell. Nu ska vi se vad han har här nu då, va? Och Jessica, vad dyrt det var här! Vad är det för någonting? Fast travel, select spirit wells on the map and warp to. Ska de ta betalt för fast travel? Okej, Fluffy, det är bra att det är gratis. Men frågan är det 18-årsgräns på det? Är det 18? Du kan ju inte rekommendera spel som det är 18-årsgräns på, det måste du förstå, Fluffy. Det är rätt corona säkert. Det är det. Ja, vi köper väl den där då. Ja, det tyckte jag var snålt att de tog betalt. De enda som inte gillar det här sättet att kommunicera på, det är ju corona själva. Toka Hair Salon 4. Man får klippa och styla söta små karaktärers hår och så kan man sminka dem och ge dem fina kläder. Kostar väl typ 30 spänn, men otroligt fint. Du spelar väl Switch nu? Sitter du och spelar mobilspel och Switch kanske? T15 10K. Vad är det för grafikkort? Har du tittat ut någon dator, Demon? Vad är det för grafikkort i? Eller vad du tänkt dig för prestanda på grafikkortet. Här kan vi vila i en brunn. Vila i en brunn en stund. Ah, okej. För jag rekommenderar ju, som sagt, i oktober kommer GeForce med, eller Nvidia med nya grafikkort. Man ska ju inte köpa innan dess helst, va? Oavsett om man inte vill ha de nya grafikkorten så kommer de gamla falla i pris.
Vad är det för manicki nicki? Nej, nu skulle jag gå ut där. Det var ju inte tanken. Ska jag grejsa med den här eller? Ja, det blev rock. Ja du. Ska vi verkligen springa här? I den här bilduppdateringen. Okej. Det här var lite fyndigt. Bara kunde se något. Ja men police mister. Well, I can't see shit. Look. Varför ska det vara så här? Det här går inte att spela nu. Jag får ju bara chansa mig fram i livet. Okej, Pinko! Oh, man! We did. ADHD-autismen? Nej, jag har inte det. Men precis som Fluffy så känner jag folk som har det. Thank you.
Okej. Okej, Diven. Och ADHD. Hur funkar det då? Tycker du den kombinationen? Är det jobbigt eller är du van? Okej, vi ska dit, ja. Testa och se vad som händer om vi drar oss hela vägen hit först. Annars kan vi ju snabb fast travela, va? Absolut, Demon. Men det är lugnt, alltså jag menar... Det är absolut inga problem att förstå det hittills liksom, så att det... Inga konstigheter. Både ja och nej, ja. Ah, jag förstår. Just det, nu är den här björnen här. Kan vi göra någonting nu? Men fick vi några herbs? Hej, det är inget att kittla med där. Nej. Då kan vi inte ta oss vidare där. Kan vi fast travela nu då? Hur gör vi det? Dit? Ja, det kan vi. Hold to warp. Let's do it. Nej! Nej! Jag ökar ju priset på kycklingen. Jag trodde jag tänkte att jag skulle slänga ut 750 poäng på en kyckling, men... Är någon som har redeemat en kyckling? Det är någon som har redeemat en kyckling. Riktigt dyr kyckling, men ändå värt mer än en dab, Fluffy. Ja, de kör ju gamble där, och då slår man ju, då kan man få 1 till 100. Då ska man få över 50, då dubblar man sina poäng som man har satsat. Men nu förlorade både Demon och Fluffy på sina senaste rullningar där. Det syns grisar i luften. Och för det luktar fläsk. Jag ser ingenting. Det här området är ju katastrof. Vi drar, va? Visst var det hit? Ja. Ah. My point, skriver man. Man kan ge bort poäng.
Ja, precis som Fluffy skriver det. Oj, oj, oj. Vänta, nej, jag ska inte dit. Jag ska hit, va? Silent Woods. Silent Woods. Holy Woods. Ja. Snacka med grodan. Jag ska se, 2 av 540 poäng jag ser vi på listan där. Demon är nära att ta andra platsen. Find ko. Hitta kossan. Flytta på dig. Hey cat. We can fish now, little bodies. Vad innebär det då? Att jag kan simma, ja. Håll andan, lilla fisk! Det kommer ju inte. Ja, du menar att jag ska bjuda på en sång för att det är lördag alltså. Hey now. Ah, du biter inte mig, kringlan. Ah, jag tror vi drunknar här. We just drowned. Real good. Mhm. Hold. Ah, hold day. This ain't it. That's not it. What? Men... Såja. Just det, där har ni kostnader på. Vad det kostar att leva. Eller vad man kan köpa med sina poäng. Kablamo, let's go. Det var ju snällt, Fluffy. Bit alltså. Du menar något från Nils Poppe? Just det du menar. Kan jag nå den där pluran där uppe eller? Den kan jag. Ja, du är näst sist på topp 10, ja. Sen finns ju de som är under. Såklart.
Nej, där fick jag inte klamra mig fast. Här kan jag inte simma, det såg jag på långväga håll. Ser du, en vill höra pop och en vill höra rock. Den ska jag studsa på, ja. Rock är inte riktigt min genre, tyvärr, det är det ju inte. Jag är ju mer, jag är ett gammalt popsnöre, det är ju. Det har vi ju fastställt sedan långt tillbaka. Häckla mig då, åh! No? That's great. Nu väntar vi. Fy-bubblan! Fy-bubblan! Nej, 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 nej. Att ligga i topp 10. Oh, den där vill jag ha! Kiko! Att ligga i topp 10 är ju riktigt bra. Grab it, baby! Fick jag den nu? Nej, just det. Man får ta den presenten man får. Hinn och bubbla upp det där, ja. Oj, fick jag. Oj, här fördelar vi till diverse. Om det gick igenom. Det var inte dåligt. Varför har vi ingen mer keystone? Då får vi den ifrån där uppe kanske. Ja, men då är ju pop är ju en fullt acceptabel genre då, med andra ord. Om det nu härstammar från rocken. Pop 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 pop
Daj da da daj da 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 daj pop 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 top pop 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 pop. Nu är Demon 2 här också. Och grejer. Och faller. Okej, jag ska se om jag kan hitta någon låt jag kan bjuda på då. Då får det bli en poplåt i så fall. Vad det skulle kunna bli. Problemet är att det finns så mycket att välja på om man ska tänka vilja ta. You know? Jajamän, så visst var det Tore Skogman. Helt korrekt. Tore. Det är inte många som heter Tore nu för tiden. Tord har jag hört talas om. Men Tore? I don't know about that. Nej, jag vet inte. Jag hittar ingen bra. Jag kom precis fram till att det finns inga bra låtar. Vad heter den då? Mm, precis. Det är bara en bokstav. Knasigt där. Va? Var det den ryska damen? Då nej, usch. Jag måste bara kolla här vad det är för tonart på det. Vänta, jag mutar lite. Kan jag säga det? Jag mutar i en minut. Jag kommer tillbaka snart. Men var det inte... Nej, Elena är kvar. Ja, just det. Ja. Men det...
Babadibadu, shabadabala. Jag vet inte, vi får se hur det låter. Jag har ju inget i öronen nu, så nu får vi se hur det här låter. Hur länge jag spelar den här låten, vi får se. Jag får se, bara hur den går. All right, vi kör. White lips, pale face, breathing in snowflakes, burned lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. And they say she's in the class 18, stuck in a daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life's come free to us, 'cause we're just under the upper hand and go mad for a couple grams. And she don't wanna go home outside tonight. And in a pipe, she flies to the motherland, sells love to another man. And it's too cold outside for angels to fly. Angels to fly. Den bjöd jag på. Varsågod, varsågod, varsågod. Ja, det är bra att veta, Bobo. Skicka inte mina låtar till någon. Tack så mycket, Demon, tack. Jag får ta någon dag i veckan, så får vi göra en song request stream istället då. Så samla ihop era points. It's gonna cost ya. It's gonna cost ya. Mm-hmm. Var ska vi ska dit bort? Det var värst vad dåligt det går för folks rullningar här, va? Var är vi nu? Fel håll. Ja, det var värst. Men tråkigt. Nej, Pluto! Tack så mycket, Tord. Tackar, tackar. Kom vi vidare här borta? Vad hände här? Nisse, kan du klara det här? Mm. Kolla, Bobo, han rullar rakt han. Men det är ju för att han är så van vid att rulla hatt.
Mm, då ska vi upp. Då ska vi upp här, ja. Nej, just det, det var ju det. Jo, men nu... Nej, va? Ja, just det. Vi fick en där, ja. Det var ju det vi var på jakt efter. Åh, gris! Där är den ju! Har du kommit längre så här, Bobo? På det här spelet. Jag vet att du spelar här också. Svar nej, så du... Okej, men tyckte du så att du var fastnad någonstans? Så du fastnade innan detta då? Till jul och nyår då blir det... Då blir det smällar. Sicken fuling. Men kan den här gräshoppan flyga nu då? Glide. Aha. Press B to flap and generate a burst of wind. Här då. Ah. Ja, just det. Ja, den får du, den måste du verkligen greja. Det tycker jag du ska. Någon som snackar om unturned här, ja. Ost! Den där ska vi ha. Tillsammans med ost. Demon gillar unturned lika mycket som jag gillar ost. Har jag fått för mig. Kan nog stämma. Jag har fyra pluttar till den. Där är nere en till. Nähä. Spring out the map. Nu är du hit bort då. Nej. Men grismamman då? Vad är det vi missar här då? Är det den? Det är bra. Självklart ska man ha hatt. Har man inte hatt? Ja, vad är man då? Är man inte värd någonting? Eller jo, det är man, men... Hatt ökar ju ens yttre med ungefär 40%.
Ja, det är i alla fall jag läste i en ding-ding-värld. Men vad är detta? Ja, här är någonting, här är någonting. Plocka upp efter dig, turman! Okej, vänta nu här. Jag fick en idé. Jag fick en idé, jag. Den här trollbindan ska den säkert ner hit. Och så smäller man där, så ja. PK. Du tog bort meddelandet så, så då ska vi inte reflektera över det. Där en till kan vi trilskas. Ja, men visst var det så. Man, jag för mig också, man tänkte det. De bilderna som var i färg var sanna. Men det kanske bara var någonting man sa. Tackar. Ah, nu fattar jag. Du skrev fel. Ah, ja. Jag förstod det. Till, va? Och då måste väl den... Jag tänker att vi ska förstöra... Här nere. Det är ju en tanke jag har. Jag kan ju inte göra någonting med de här bitarna jag har nu. Det är bara tre. You know. Jag kan förstöra dem. Ah, får... Nej. Vi ska se om den här grismamman är tillbaka nere. Ja. Då lurar vi dit den. Dit och sen så... Och så snackar vi inte så här bra, va? Nu, alltså jag glömmer. Vilken skjuter man med? Det är så sjukt. Jag har glömt vilken man skjuter med. Jaha, det, ja, nu kom jag på det. Det hjälpte ju föga. Ska han spränga upp här bara? Nej. Ska man nudda alla de här? Jag menar, vi har ju sett vad den sista biten är. Har vi inte det? Jo, den är ju där nere. Kan vi ta oss... Den ser ju lite hemlig ut, va? Det ser ut nästan som att man kan nog gå in här, ja. Precis. Kan vi nog. Vi är riktigt hängivna. Not like that.
Boys will be boys. Ha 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 ha. Någon blev pist. Någon blev pistvakt. Nice roll, demon. Nice roll. Vi är så sugen på kebabrulle just nu. Störigt. Och Fluffy också rullar rakt. Hon rullar hatt. Mm-hmm. I see. That's not it. Ja, nu har ni kommit igång här med er gambling. Vad är det jag majsar mig med då? Måste jag hålla på så här då? Där. Ost. Den är en intressant fråga, Fluffy. Först tyckte jag att det stod Dennis. Vad vill du bli när du blir stor? Ja, den tiden är väl förbi. Jag är där jag är. Ja, YouTuber är svårt att bli, men det är ju... Det verkar ju rätt soft. Problemet med att vara YouTuber på heltid är väl just det att man alltid har... Det är det som att vara influencer. Att man alltid har den här pressen på att man måste lägga ut material hela tiden. Nej, okej. När jag blir stor, ja. Men då måste jag äta upp mig lite, så tänker jag. När jag blir bredare. Dennis, vad ska du bli när du blir bredare? När du blir tjockis? Ja, men det, jag såg det Demon. Jag vill in och kollar på din kanal. Det är bra. Det är ordvitsar, ja. Nej, men en liten fågel. Många sexuella preferenser får en låt innehålla då? Ja, det är en pervers. Yeah. En fjäder. Ja, nu blir brock. En luftanfall.
Nej, för i helvete nu. Kill him! No! Nej, för i helvetas! Flyg! Svim! Oh. I see. Alltså, vad var det där? Lyssna på Pokémon theme. Den är bra. Den är bra. Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Titta, här är ju Q. Q. Det är ju Bonds, James Bonds vän. Nu tänker jag på Unturned. Du får inte spela Unturned förrän du har fått en ny dator. Alltså, det är därför jag vill att jag ska spela Unturned. För att du själv inte kan göra det. Jag förstår. Nu förstår jag. Ja, jag tror det är såligt. Jag tror Pippifågen dog där. Ja, då vet man. Hänger man huvud och läpp och det regnar, ja, då är det såligt. Ja, det har jag lärt mig i alla fall under alla avsnitt av rederiet som jag har tittat på. När läpp och huvud hänger, då är det dags att man stänger tivolit. Det är han i Harry Potter, vad heter han? Dobby. Silhuetten där. Nu ska Fluff försöka smälta in här. Personligen tycker jag det är svårt att välja en bra Disney-film. Topp tre, eller ja, topp tre är lätt att välja tycker jag. Och Demon hatar Disney, så att då är det svårt att välja en. Såklart. Du är hemma, Fluffy. Eller det vet inte jag i och för sig. Du kanske sitter på någon vägkrog någonstans. Farbror Groda, vilka är dina topp tre då? Du behöver inte rangordna dem, men tre stycken, dina tre bästa Disney-filmer, Fluffy.
Snövit tycker Tord. Klassiker. Det var på den tiden de hade riktiga människor och gjorde animationerna efter. Och så ritade de ju över. De filmade människorna. Och sen så ritade de över. Ja, kanske inte med dvärgarna då, men med Snövit och prinsen där. Mina tre bästa skulle jag vilja säga är Lejonkungen, Aladdin, Hitta Nemo säger jag också då. Men det finns ju många bra. Ja, jag är så dålig på de här senare Disney-filmerna. Man säger Vaiana och framåt. Så har jag inte sett någonting om. Den senaste Disney-filmen jag såg var nog Zootropolis, tror jag. En kvinna med sju karlar. Nej, det skulle inte gå. Man skulle inte ens få kalla dem dvärgar idag. Åh, oh, skönheten och odjuret också. Åh, oh, älskar den låten i början. När jag gör min könskorrigering sen, när jag blir 70, då ska jag göra en cover på den introlåten som Belle sjunger. Riktigt bra. Skönhet, ja, skönheten och odjuret är ju riktigt bra. Basil Mus, ja det är Disney va? Ja det är det ju. Ja. Det är väldigt oortodoxt att nämna Hitta Doris. Mocky. Där hänger alla huvud. Men om du får välja helt fritt då, Demon. Inte Disney. Men bra film bara. Eller serie. Vad skulle du säga då? Det behöver inte vara den bästa, men någon som du tycker är bra bara. Serie eller film. Var nöjd med allt som livet ger, Djungelboken. Vad länge sedan man såg den. Wait. Det här är inte rätt. Bågen ska inte vara där. Den ska vara där, ser du. Den ska vara där. Nej. Den ska vara där. Den ska vara där. Moj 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 moj. It's war, all right. Oh, Warcraft 2. Det var ju mitt favoritspel länge. Jag kommer ihåg, försökte kopiera över det. Jag var hos en kompis som hade det på skiva. Men vår dator hemma hade bara diskettspelare, så vi försökte kopiera över CD-ROM-innehållet på disketter. Typ 100 disketter eller någonting. Oh. Ready to work. Yes, my lord. Från Warcraft.
Jo, men självklart så Pixar gills ju. Jag menar, Disney äger ju Pixar. Det är ju Disney-Pixar-filmer. Ja, här ser jag ingenting. Ping, ping. Men jag har en idé. Ja, vi har en idé som är lite svår att realisera just nu då. Just det. jag var så hype på det. Jag spelade jämte hos min kompis och sen 100 disketter. Fy fan. Usch. Jaha, så det är lite så här klassisk horrorfilmer då. Du nämner Freddy Krueger och Leatherface. Saw och de här. Just det. Doom-filmen med The Rock, va? Gjorde jag rätt nu förresten? Nej, nu kommer han tillbaka, det är bra. Höpp och hej! Nej, kringlan! Ja. Jag ser ju ingenting här. Ska jag verkligen behöva den? Ja, det är ju nästintill ospelbart här nu. Varför blir det så? Och var ska jag? Ja, just det, precis. Doom från 2004. Doom. Dit vi ska. Hur sparar man det här spelet? Jag känner att vi är nöjda nu med detta. Med det här spelet. Jag är bara intresserad av att spara. Det är där, va? Då drar vi dit. Glittrigt rosa. Där ska vi paddla på. Hur gjorde vi det nu då? Jag vill spara här. Let's save this. Game saved. Undrar hur Demons rum, alltså, för att innan typ för någon månad sen eller någon halv, då spelade vi ett spel som heter House Flipper, där vi höll på att bygga ett hus där alla i chatten fick ett eget rum, eller vissa fick bo tillsammans med andra, som vi höll på i alla fall att bygga på. Madeleine och Fluffy bodde i samma rum. Det var jätterosa. De är ju inte riktigt i tantåldern, men de kanske känner sig mentalt, känner de sig som tanter. Nitar i sängen. Ja, men den stil är med. Look at this now. Look at this. Fick jag inte in min slots här? Varför fick... Slots? Där kom slotsen. Nej! Emo punk. Mm.
Då ska det vara mörkt. Då ska det vara rejält med mörkt, så du. Det sjukaste var faktiskt att jag såg, jag vet inte var jag kollade, det var på någon, ja det var någon sida jag kollade på. Och så såg jag ett hus som var knallrosa med vita knutar. Och tänkte att kanske ska måla huset rött eller rosa. Jag fick bara tanken så här, rosa hus, det såg för jävla fräscht ut måste jag säga. Men det kommer jag aldrig våga göra. Men det såg riktigt fint ut. Rosa, vita knutar. Ja, men nu rullar ju folk rätt här. Not bad, not bad. Nej, jag ska inte spela en turn, men jag kan kolla upp det. Se vad det är för något. Ja, precis. Mitt riktiga hus tänkte jag måla om till rosa. Jag fick bara idén när jag såg bilden, tänkte att det såg så smutt ut alltså. Unturned. Survival game. Jaha, det är lite, just det, det är free to play. Ja. Så det är alltså, ja, det är ju lite, det är ju Rust, det är ju Daisy-aktigt det här. Och lite Minecraft. Stilen är lite Minecraft. I bet. Det kommer väl direkt. Och sen så så åker jag och jobbar. Och sen så, ja men vi målar. Och så har ni bytt låsen och flyttat in sen när jag kom hem från jobbet. Tror mig, jag vet hur ni kvinnor fungerar. Nej, nu nöjer vi oss, Demon, för ikväll. Nu rundar vi av här. Helt enkelt. Så får vi se. Imorgon blir det väl någon kortare stream. Det kanske blir en musikstream imorgon. Kanske. Så kolla på det. Ja, ah, det låter fantastiskt. Då får du ha en makalös natt, Tord. Dröm om lasagne och palsternacka. Det är bara ett förslag. Det är bara ett förslag. Får vi rosa färg över till du kommer hem så vet man inte vad det blivit mer. Nej, just det. Rosa toastol. Nej, men det är roligt att måla. Där.
Man kan ju måla ett rum rosa om man inte installerar några lampor. Då ser det inte så illa ut. Nåväl, nåväl. Rosa blommor. Ja, det har inte varit så illa. Det har inte varit så illa som man kan tro. Faktiskt. Just det. Nej, har inte alla sett. Så ni ser hur jag kommer se ut sen när jag gör min könskorrektion som vi har pratat länge om nu. Kommer se ut så här. Oj. Kolla. Stilig karlkvinna. Det är jag. Jag ställde upp på en photoshoot som testobjekt. Ja, ja. Ni pillar till lite i byxan. Ja, på mig i alla fall. Så bara... Ah, får jag hänga upp den sen. Jag kan inte stå här och hänga tavlor mitt under sändning. Det kan jag väl inte göra heller. Jag vet. Lite narcissistisk kanske, men... Jag tyckte den var bra. Jag tyckte den var fin. Nej, men vi säger väl så. Helt enkelt. Det är klart och färdigt nu. Ni kan dra. Om ni vill. Så kan ni dra. Det går jättebra. Personligen så ska jag sitta och underhålla mig med det här snöret. Ett tag. Och det är lite privat, om ni ursäktar. Det är lite privat det här. Är ni kvar? Är ni fort? Oj, oj, oj. Vad fan har varit på det snöret? Nej, vad fan skulle jag på det att göra? Gud. Ja, men det är ju det. Det är lite jobbigt att ha. Fan, jag måste bara skölja munnen. Det var popsnöret där, ja.
Ja, nej men det är ju det. Nej men jag satte ju upp den för var det 2 veckor sedan. Jag har inte haft något besök här på 2 veckor. Så det är ingen som har frågat än. Men det kommer ju hända. Ser ni vad som är i bakgrunden då? Här. Ser ni det? Det är VHS-er. Det är jättelikt min syster. Det är likt min syster. VHS. Star Wars, ja, precis. Bra, Demon. VHS-er, Demon, det hade man. Tittade man på, förstår du. Innan DVD och Blu-ray och Netflix fanns. När Doom kom, när första Doom kom, då kollade man på VHS-er. Det var sådana kassetter, ser du. Och det är de, originalen här. 159 kronor kostar de styck. Det står på prislappen är kvar. Mm. Och det kostar filmen än idag. Jag köper inga filmer, man har ju sett så 149 spänn och ja, Blu-ray är lite dyrare, men DVD:er kostar ju det. Med inflationen, om man tar det i beräkningen, så är det ju förbaskat billigt. Ja. Nej, men ni verkar ju inte dra härifrån. Så jag får väl stänga ner då. Det var ju inte synd. Men vad gör man inte när folk inte förstår? Signerad av vem? Björn Skifs? Vem är det som har signerat? Det är intressant. Ja, de är kanske svin. Jag vet inte. Jag kommer ihåg när man var liten så hade ju brorsan de här gamla Star Wars-leksakerna, de här små actionfigurerna. Som man bara slängde eller sålde sen på auktion eller något sånt där. Eller om de försvann. De är ju värda en hel del. Kom ihåg, vi hade ju... Han var det Yoda? Nej, det var inte Yoda. Det var en annan sån där alien. Hade, och sen så var det var lite Star Wars-figurer. De här originalen från 70-80-talet, de figurerna. Hade man haft dem nu så kunde man sälja dem och kanske haft råd med ett paket Mariekex. Så är inte fallet. Nej, okej. Okay. Då är det George Lucas då i så fall. Om det är han som gjorde Star Wars. Coolt. Var hon på något konvent då? Eller i Sverige? Eller var hon över i staterna och fick dem signerade? Eller hur? Om hon nu fick det signerad, du är inte säker, men hur gick det till? Vet inte, nej okej. Okay. Nej, det är häftigt. Om det signeras är det ju skithäftigt. Ju. Yeah. Mm. All right, jag skiter i det här nu. Tack för att ni har tittat och att ni har bidragit med kommentarer. Du fanns inte då, nej. Det var en tråkigare tid när inte du fanns. Sen blev allting bättre i världen. Och tack till mig och alla andra.
Tack till Bobo, tack till Fluffy, tack till Madeleine, tack till Demon, tack till Tord. Ja, godnatt på dig Demon. Så får jag önska er alla en riktig gemytlig avslutning på den här lördagskvällen. För det ska jag ha. Ska chilla lite. Grymt! Bra, då ses och hörs vi, kamrater. Tack och hej!